god morgon och välkommen till ny dag i Thailand. Woo! Klockan är 11.30. Jag vaknar klockan 8. Jag har inte vloggat förrän nu för att jag har bölat sen klockan 8. Utan anledning typ. Jag har bara liksom gråtit. Jag kände inte för att käka frukost. Jag kände inte för att starta vloggen liksom när jag har legat och bölat hela tiden. Så jag startar den nu istället. Jag mår jävligt dåligt idag så jag vet inte om den här vloggen kommer vara så jävla glad liksom. Ni kanske undrar varför jag har det så i näsan. Men det är för att min näsa producerar så jävla mycket snor när jag gråter. Alltså det är helt sjukt. Så jag måste ha dem här så det stoppar upp det. Jag kanske låter lite konstigt, jag vet inte. Men som sagt, jag mår lite dåligt idag. Och jag ursäktar mitt fula jävla ansikte. Alltså fan, jag hatar mitt ansikte. Bara inte mitt ansikte. Det ser exakt ut som mina skor. Det här är mitt jävla ansikte. Jag tänker att jag ändå ska försöka vlogga trots att den här dagen är lite sitter där. Jag mår oftast inte dåligt bara över en sak. För att när jag börjar må dåligt så börjar jag liksom tänka igenom hela mitt jävla liv. Och då börjar jag må ännu mer sämre. Så att nu mår jag dåligt över exakt allting. Men vi får se vad vi gör idag. Egentligen så skulle vi åka till en annan strand. Vi skulle åka båt och sånt. Men jag antar att det blir inställt på grund av mig. Jag förstår allt för allt alla. Nej, men för att klockan är typ 12 nu. Och vi skulle ju åka mycket tidigare i så fall. Men jag vägrar ju käka frukost. Jag vägrar ju upp i sängen och bara grät. Så det blåser fett mycket idag. Vilket är ganska skönt ändå. För det brukar oftast vara jävligt varmt här. Alltså det är fortfarande jävligt varmt. Den här tröjan är egentligen för varm. Men jag kände att det var mysig. Jag trodde ändå att jag skulle må bättre i Thailand. Men alltså jag gör inte det. Alltså om inte Thailand hjälper, då tror jag fan aldrig att jag kommer att må bra helt allvarligt. Ja, jag hoppas i alla fall att ni mår mycket bättre än vad jag gör. Och ja. Det kommer det folk. Gud, jag har ju de här grejerna i näsan. Vad är det som stirrar på mig? Jag bara, fan glor det på typ. Alltså jag bara tänkte, fan, alltså, för jag hatar verkligen när folk glor. Alltså jag blir riktigt jävla irriterad, jag kan förstöra hela min jävla dag. Så vad fan glor det på? Och sen just jag, okej, det är inte så konstigt om jag kollar. Jag ser ut som jag gör. Den feta jävla ankan med fett med luft. Gick inte att blåsa upp utan att liksom få astmaanfall. Nu ska vi snart gå ner och bada i poolen. Vi måste bara smörja oss först för att alltså, det är helt sjukt vad bränd man blir här. Alltså det är helt sjukt. Ska vi bada med den nya badleksaken? Dra mig till poolen med den feta jävla ankan. My drop top down, calling up my digits in my Motorola, and I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat facts, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? Why you need to lie? Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? How do you get by? Walk this road alone, we only roll the light, I walk alone. Ay, fy fan vad läskigt. Här är en ödla, jag dör. En miniödla. Oh my god. Vad fan håller du på med? Vad fan kastar toapapper på mig? Det är för att jag inte vloggat så mycket, men vi låg typ bara vid stranden och det gjorde vi fan inte alls. Vi låg bara vid poolen och solade och badade typ, så att det fanns inte så mycket att filma. Och vi har typ legat där hela dagen. Och nu ska vi typ gå och käka. Men jag vet inte om jag pallar för att jag mår lite dåligt. Och mitt ansikte ser för jävligt ut. Det ser ut som en röd jävla räka. Jag pallar verkligen inte sminka mig för det är så jävla jobbigt och kletigt och kladdigt och Och det. Det var därifrån. Jag var inne på toaletten när det hände. What the fuck? Nej, jag hörde det inne på toaletten. Det var som att
Måste svär på allt det var som att någon typ rörde någonting i toalettstolen. Men jag skulle visa dagens outfit och sen började spöka. Alltså det är någonting här inne. Skitsamma. Oh my fuck! Oh my god! Men jag fick panik! Vad är det andra kortet? Nej, alltså det har spökat för mycket nu. Jag pallar faktiskt inte. På mitt kort. Det var där i. Var du som tog ut eller? Vad var det andra då? Men jag vet inte. Men jag hade ju lagt i det. Nu är jag jätteskakig. Det var att jag råkade stänga av kameran precis när det blev svart. För jag fick panik för att jag inte kom ut genom dörren. Oh my god. Alltså jag börjar gråta. Samma, detta är min fula jävla outfit som jag har försökt visa nu 100 gånger. Men det är något spöke som bara stör mig hela tiden. Varför öppnar dörren för? Men... Vad fan är det då? Va? Lite choklad. Åh nej. Vadå? Det är inte från min säng. Jag skämtar du? What the fuck? Nej men alltså det här är jättecreepy. Nej men jag orkar inte mer. Vad fan är det här? Fjolla! Ja men i! Jag vill ha dig till mig! Jag kan inte bara dö den stoffla. Helt ärligt, först läggs rummet och sen kan jag inte gå ut. Alltså det gick inte att öppna, jag fick sån f***ing panik. Aj, du, jag svarar inte telefonen. Jag vet inte om det är mamma som ringer, det kan vara typ så här: åh, du är 7 dagar kvar att leva, du kommer dö. Vi lämnar det här. Jag tänker inte svara i telefonen. Hallå, vårt rum spökar f***ing. Vad fan har ni på mig? Jag hörde dig. Och så råkar jag stänga av kameran mitt när det hände. Jag som skulle använda det till clickbait. Fast det är ingen clickbait när det händer på riktigt. Nu går vi och käkar. Käkat och nu är vi tillbaka på hotellet. Eller vi är på väg tillbaka. Jag är så jävla trött. Man springer inte ifrån mig då. Mamma och hennes kompis valde att supa sig fulla. Så jag måste gå hem och lägga oss istället. Nej okej, jag skämtar, de skulle ta en drink. Men vi alla vet hur det slutar. Nu är vi i alla fall på väg hem och bara chillaxa lite. Tänkte säga att tvätta bort sminket, men jag har ju ingenting. För fan vad skönt. Jag kom på att vi ska tillbaka till spökrummet och mamma inte där ifall något händer. Jag är 18 år gammal, klarar mig inte utan mamma. Vi hoppas att det var missförstånd, för jag är jävligt rädd. Men nu ska vi i alla fall bara gå och sova. Så jag tänkte att jag avslutar den här dagen nu. För det finns inget mer att vlogga, för jag är bara så jävla trött och deppig ändå. Så när vi ses igen imorgon så hoppas vi på en bättre dag. God natt. God morgon. Nu sitter jag här på balkongen och dricker min Red Bull. Kallas frukost för min del. Jag sov lite längre idag för att jag var uppe ganska sent och snackade i telefon. Jag var så jävla trött så jag bara, nej, jag pallar fan inte gå upp tidigt bara för att käka frukost. Jag kan käka frukost någon annanstans liksom. Jag gillar ändå inte hotellets frukost för att alltså de tillagar inte sina bacon. Alltså ordentligt, förstår du? De är liksom inte lite brända, de är liksom typ vita. Och det äcklar mig. Så därför vill inte jag äta den. Jag bröt min nagel igår, jag är så ledsen. Jag har sparat den så jag ska försöka hitta lim. Men sen bröt jag en liten bit så jag måste limma på den också. Men det är fett jävla sugigt, för jag gjorde de här naglarna precis. Alltså jag har aldrig brutit en nagel innan. Dock är det inte samma nageltjej som jag gjorde hos innan. Men jag vill inte claima någons jobb. Det kan också vara att gällen pallar inte den här värmen. Men det är jättekonstigt, för jag har verkligen aldrig brutit en nagel innan. Alltid mina andra naglar jag har haft, och har de liksom trillat av hela. Så jag kan limma på dem och använda dem som lösnaglar igen. Jag har dock ingen som helst aning om vi ska göra idag. Vi gör typ bara samma sak hela tiden. Men alltså kom igen, jag är på semester, okej. Vi får helt enkelt se, som jag alltid säger. Hoppas något kul händer. Den deprimerade Tova vill att något kul ska hända nu, för hon står inte ut längre. Men jag mår i alla fall mycket bättre än igår. Igår var bara en deppig jävla dag, så jag grät typ hela tiden. Ni såg inte det, men idag känns det bättre i alla fall. Jag är pigg och glad och jag har sovit, jag har haft sommaren. Det känns bra. Men vi får helt enkelt se vad som händer. Alltså seriöst, nu har jag tagit min andra tumnagel. Jag fattar inte. Vad fan är problemet? Nu har jag två skitfula tummar. Jag tror inte naglarna pallar det här. Helt enkelt. Oj. Nu ska vi i alla fall dra till stranden!
gjorde det, men jag glömde helt bort. I'm so sorry. Men nu ska vi i alla fall gå och käka. Och vi hade tänkt käka på ett sånt här ställe där de hade precis svensk mat. Så vi ska käka köttbullar. Nej, men jag är fett taggad på köttbullar i alla fall. För det var länge som man käkade. Anyways, vill ni se dagens outfit? Det här är inte riktigt min stil, men det här är faktiskt ett par short. Men det ser ut som en kjol, det är därför ni kommer bara what the fuck. Det är i alla fall en kjol. Fast det är egentligen shorts. Och sen har jag en topp och så plattat håret och sneakers bara. Jag trodde att jag hade bränt mig mer idag än vad jag faktiskt har gjort. Men jag har typ inte bränt mig lika mycket. Det här är bara från första dagen som är kvar. Sen har jag faktiskt inte bränt mig så mycket. Men det känns ju som att jag har bränt mig. Förutom min näsa är fett bränd, men det kan inte ni se nu. Men ja, nu går jag och käkar. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. Home sweet home. Nu har vi varit och käkat och vi orkar inte göra något mer för att vi ska upp tidigt imorgon. Så därför så ska jag bara gå och lägga mig nu om jag kan somna. Fixar jag aldrig kan. Alltså är det bara jag som tycker att sminket blir jätteäckligt nu när jag blivit så här lite bränd i ansiktet. Det går typ inte att sminka sig för det är någonting som händer. Det blir typ så här, inte krakigt men det är typ så här. Alltså jag kan inte beskriva det blir typ så här. Ojämnt, det blir så här typ håligt. Alltså jag vet inte, det går inte så bra att sminka sig när man är så här bränd liksom. Hela huden känns ju friterad typ. Nu ska jag gå och kissa för jag är fett pissnödig. Men efter det ska jag bara sova. Så att vi hörs imorgon. Jag ber om ursäkt för att mina vloggar inte är alls lika bra som förra året. Men jag är mycket deppigare än vad jag var förra året. Så att that's why jag är typ inte, känner mig inte lika bekväm med att filma som jag gjorde innan. Så att jag vill liksom bygga upp mig själv igen. Så jag vet inte riktigt när det kommer bli. Eller när jag kommer bli som jag var innan. Den Tova är ju typ försvunnen. Men nu ska jag i alla fall gå och lägga mig så att ni får sova så gott. Så hörs vi. Fan, jag vet inte vilken dag det här. Men vi ses igen imorgon med nästa vlog. Tova. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130,